Jag är också jävligt peppad. Jag är fan gött, men jag måste bara kolla med om. Alltså, så. Fan, mår ni bra? Ja! Mår ni bra? Ja! Så, nu har vi uttestat. Gött, den är igång. Mina damer och herrar, mitt namn är Filip Hjelmer. Och jag... Jag vet inte vad jag är idag. Jag är lite trött i och så. Jag satt uppe lite för länge igår. Jag kollade materialet, men sen ringde föräldrarna också. Ni vet hur det är när föräldrar ringer och de ska älta vad de äter till middag. Jävla veckan. Om man riktigt otur som jag hade så är de på väg att installera Office-paketet. Fy fasen. Men, jag är peppad såklart. Jag är jätteglad. Jag är så jävla nöjd. Jag älskar att köra här nere i Skåne. Jag bor ju inte här nere. Sedan 12 år tillbaka har jag bott i Göteborg, men jag har ju kvar den fina dialekten. Det är ju det liksom. Jag skulle vilja kalla mig då för 12 år. Jag är en skånsk göteborgare, brukar jag säga där uppe till publiken. Och brukar vara exotisk som fan för dem. För det är lite som älvskit är för tyskar, ni vet. Det är både intressant men jävligt äckligt på en och samma jävla. Som folk bara, hallå du, får jag titta på dig med finne. Jag sa det också, jag behåller dialekten. Jag brukar få det av mina vänner där uppe. Men du Filip, du är ju för fan bott här nu i 12 år. Och du snackar den jävla smörjan fortfarande. För jag säger som det är det enda jävla partytricket jag har där uppe. Du har ju sagt att jag kan sparka in dörren till vilken förfest jag vill bara. Hallå, jag är i läget, kom för helvete, det är Timbuktu för fan. Och så samlas de i en ring runt mig och någon sträcker fram en gitarr och vill att jag ska sjunga en spettekaka med Peps Perssons röst. Vilket jag gör givetvis innan de slänger ut mig och inser att jag aldrig var bjuden för första början. Ja, fy fan. Nej, gött. Jag fyller nyligen 35 år. Fuck my life. 35 bast. Fan alltså. Och det var inte roligt, var det inte? Man får ju inga presenter längre. Det är så. Det börjar med julen och sen så är det ingen som ger dig någonting. Jag vet inte. Eller så är det jag som betalar vänner. Jag slutar bry mig om presenter nu för tiden. Jag tror det året jag slutade bry mig om presenter, det var en julafton. Jag hade snackat med min bror och han hade önskat sig FIFA, något FIFA-spel till Xbox då. Kostar ju svinmycket det där och jag studerade. Så det är 699 spänn, så jag la ju hela min jävla, det sista jag hade av CSN och köpte den skiten, men jag tänkte så, jag måste ju få en bil av honom, va? Jag fick Vem vill bli miljonär? På bok! På jävla fäste jävla boken! Med sån här fitti jävla dosa, ni vet, man skulle trycka på den och vända. Vet ni hur sorgligt det är att ringa en vän när man sitter ensam hemma med en jävla Vem vill bli miljonär-bok? Va? Ingen jävel som har potential att bli miljonär har den jävla boken. Så jävla tråkigt, jag håller på fan. Det är sorgligt också. Jag är 35 år gammal nu och jag är ogift. Vilket har gjort mina föräldrar jävligt oroade. Men jag försöker förklara för dem att det är inte så lätt att hitta en partner i World of Warcraft idag. Ingen som spelar den jävla skiten längre. Jag har provat att ragga Counter-Strike också, men där har alla legat med min mamma om man har legat. Så jag är sjukt besviken på min mamma nu. Så många år, hon har aldrig sagt att hon spelar Counter-Strike. Nej, jag ska spela. Jag skiter vilket, jag står för det, jag är vuxen. Har vi några vuxna här som spelar tv-spel, applådera ordentligt. Ja. Awkward. Jag trodde det var okej nu för tiden. Jag kan tala om för er, jag spelar tv-spel, jag står för det. För det är det enda stället där jag som vit man får bråka med barn från andra länder. Man sitter och chattar med varandra, man skriker i en jävla mikrofon när man spelar online. Jag spelar väldigt mycket det här jävla Call of Duty varje år. Jag köper mitt Call of Duty, jag älskar den skiten. Jag kan ta ett exempel, jag spelar en 4-mot-4 match och då springer man lite i sådana här korridorliknande banor och skjuter på varandra. Så fick jag se en snubbe, får in en riktig jävla digital lavett, riktigt så headshot rätt ner i huvudet på honom. Och så hör jag bara, oj, King Triple X! Det är mitt namn på nätet då. King Triple X, I fucked your mom last night! Jävla ungen måste ha varit 9 år gammal, men han var lika charmig i ordförrådet som en 5-kronors toalett i Köpenhamn. Jag brydde mig inte om det där liksom, utan vi fortsatte spela och sen så bara träffade jag honom igen. Riktigt headshot, bang, rätt i huvudet igen. Och han bara, oj, King Triple X, I fuck your mom in the bamba. Och då fick det fan i mig, vad nog för mig. Så jag sa bara det. When somebody honestly did the same thing to your mother recently and that was a mistake. Fucking hell.
King, bring the king, ja! Hos lille Skrillex då, Skrillex XXXXX som han heter. Han var ju dum i huvudet för han hade röstmottagningen ut genom TV-apparaten. Så hans föräldrar hörde detta när de käkade middag. Så att jag hör helt plötsligt det här bara. Oj, who are you to say such things to my son? Jag får skita ner mig, tänker du. Nu blir jag fan bannad på Xbox Live i minst 3 månader. Det enda jag fick ur mig var, do you know what your son did to my mother last night? Nej, men det där med föräldrarna också. Jag anklagar faktiskt mina föräldrar också lite att jag är dålig på att socialisera mig med damerna. Va? Jag skiljer lite med föräldrarna liksom. För jag kan ta ett exempel. Jag växte upp i Löddeköping. Är det någon som känner till den här lilla byn? Har vi någon från Lödde här? Ja. Gött. Du, jag kan hångla senare. Grejen med sådana byar är ju, och det vet säkert de flesta av er, att när man fyller 15 så får man ju per automatik en moped. Men mina föräldrar var så jävla oroade att jag skulle köra ihjäl mig, så jag fick en jävla ödla i presenten. Så redan där började presenterna. Ja, vad fan skulle jag med en jävla ödla till? Jag kommer ihåg det, mina polare burnade runt på parkeringsplatserna utanför ICA. Och sen när det var över så hade de med sig varsin tjej på pakethållaren. Skulle jag gå fram till tjejerna då och bara, hallå damer, vill ni hem och titta på min gecko? Det är fan helt jävla perverst ju. Det var inte så att jag kunde göra hundtricket med den jäveln i hela. Man bara släpar på honom, lås! Han var helt blodig var han under till stackaren. Och det har ju följt efter mig lite grann så. Jag har haft dålig kommunikation med tjejer och så här. När jag försöker ta kontakt, jag gör bort mig. Men jag måste också bli bättre på att ta kontakt på rätt ställen. Jag gjorde det största misstaget och försökte ta kontakt på en tysk teknofestival. Det var fan det dummaste jag kunde. Det var en tjej, några grannar till oss, vårt tält. Och så gick jag ut och så. Det var en tjej som höll på att låsa upp cykeln. Så gick jag fram till henne och tänkte, fan vad... Eller jag gick inte fram bara så här. Jag tänkte, fan jag får ändå socialisera. Men hon är ändå granne och så. Fast hon är tysk. Hon fattar ju inte så jävla bra engelska. Så det gäller att vara tydlig, tänkte jag. Så, och det var så satans varmt. Så jag tänkte, ja, vad gör en svensk i detta läget? Man snackar vädret, eller hur? Man går fram och bara... Och jag går fram och bara... Hallå! The heat today is insane! Hon bara tittar på mig och tänkte, oh, fuck, hon är jättedålig på engelska. Så jag bara pekar på solen bara, the sun! It's very close! Close! Hon bara stirrar tillbaka till mig. The heat is gonna kill us all! Hon bara, I don't wanna die! Hon bara, fan Britt! Hon bara sprang, I don't wanna die! Alltså ni ser ju, det är en skit i det. Jag kan inte... Jag vet inte, jag kan inte bara klanka ner mig. Jag hade en sambo en gång, det var många år sedan, men jag hade faktiskt en sambo, 3 månader och huvudet. Det var jag som fick avsluta det, tror det eller ej. Faktum var att hon tjatade om grejer hela jävla tiden. Jag pallade inte med det. Hon tjatade om grejer jag varken ville eller kunde förstå överhuvudtaget. Och jag var den enda av oss två som hade arbete, och trots det var det jag som skulle fixa mat och laga den. Och det värsta var nog dock när jag satt och ville ha egen tid med Xboxen och något, så satt hon och stirrade på mig. Så vad fan gör det? Hon bara stirrade på mig så. Så jag tog honom till veterinären för jag kan inte ha kvar kattjärden längre. Jag skojar med er, jag har inte dödat en katt. Jag älskar katter. Har vi några kattmänniskor här? Ja, de är mysiga eller hur? De har personlighet och så vill de ha ihjäl en. Det går alltid framför. Nej, men det är så. Jag är ingen riktig djurmänniska. Jag kom fram till det. Fan, vilken djurmänniska jag är. Det var bara någon vecka sedan så, på kontoret där jag jobbar så gick jag från mina kollegor och de tittade på ett roligt YouTube-klipp. Och så gick jag fram och frågade, vad är det ni kollar på? Och då visade de, då är det tydligen populärt nu på YouTube att man filmar sin katt när den äter och så lägger man en gurka bakom den jäveln. Har ni sett detta? Och sen när han vänder sig så bara poppar den 50 meter rätt upp i ljus. Och det är jätteroligt vad de skrattar. Och jag tyckte det var elakt. Jag sa det. Vad fan, det är ju skitelakt. Man triggar ju en ormrädsla i katten. Det är inte schysst. Och då började de skratta. Man kallar mig jävla bögar. Och jag blir jättelös. Ja, men fan inte kloka på Hemtex. Fan kloka va.
Så, men jag tänkte, jag var så ledsen, så när jag kom hem den kvällen så tänkte jag, fan, jag kom på det, jag ska hämnas på dem, jag ska visa dem hur det är och trigga en rädsla i de jävlarna. Så jag gick ut på nätet och så beställde hem den största ISIS-flaggan jag kunde hitta. Jag vet, det låter helt sjukt, men jag bor i Göteborg så de skickade direkt, det var inga problem. Det var inga frågor, de bara skickade. Två veckor senare, får hem den fula jävla flaggan, springer till jobbet tidigare än alla andra innan de börjar och hänger upp den i receptionen och gömmer mig. Jag tänker, det här blir bra. Det blir inte bra. Kerstin kom först, hon började gråta, polisen dök upp och Ahmed på ekonomi sitter fortfarande i förhör. Har ni inte sett de här jävla kattgurkeklippen, kan ni bara googla cucumber pussy så hittar man den skiten. Här är det någon som har druckit idag? Är det någon som har tagit några kallen? Det är gött, jag dricker röd. Jag började klockan 9 idag. Jag älskar röd. Fan vad jag älskar röd. Det är väl det som är problemet också. Jag får väl skylla mig själv då. Det här med damerna liksom. Att man är 35 år och en sexapil som Karlsson på taket. Fast utan propeller. Det är fan det enda Karlsson skulle ha om man skulle ragga på krogen. När jag rör bara, tjena dig kexig, tryck på knappen. Det funkar till lillebror. Karlsson på taket utan propeller. Kan ni fatta vilken kort historia det hade varit? Karlsson, gå ner! Du kommer där! Fuck! Lillebror, kommer jag ledsen och säga det här, lillebror. Karlsson är en angiaria. Fast utan körsparsdalen. Men sen kan jag inte bara skylla på ölen och det här. Att man är lite kulig sådär. Alltså det, grejen är den. Jag är en skåning. Och vi skåningar, vi är ju glada i maden, är vi inte det? Vi är lite fetare än resten av Sverige. Det här skämtet funkar så jävla mycket bättre överallt annars än i Skåne. Inte många tjockisar här idag, säger jag. Ni är snygga allihopa, vill jag bara lägga till. Men vad fan, det är ju det. Alltså jag tycker ju ändå det. Man märker ju det när man åker Öresundståget från Göteborg och så stannar det i Helsingborg. Och in bara rullar in folk liksom genom dörrarna. Och det är då man hör lokföraren för första gången. Ja, nu är vi 3 minuter försenade. Och det säger han, för nu jävla går det långsamt för resten. Va? Han säger det redan i... Till och med djuren säger man det på här nere. De är feta som fan. Jag såg en ringduva så jävla fet att man kunde gjort en Thanksgiving-middag. Det jävlar. Sen kom jag underfund med hur fet är inte jag som står där och drömmer om att göra en Thanksgiving-middag med ringduva. För fan. Det är inte bara bra egentligen, men jag måste börja tänka så. Jag har tagit bort pommesen nu när jag beställer Whopper meal. Så vi tar ett steg i taget. För jag vet att jag var hos läkaren nyligen. Han hade lite problem i julas där runt. Att jag fick hjärtklappning. Han fick jag varannan dag. Det var liksom lite läskigt så. Så jag hörde av mig till vårdcentralen. Och de skickade ut mig till 4 sjukhus. Helvete vad de tog hand om mig liksom. Jag bara... Det kändes lite awkward, jag kommer ihåg till... Ja, awkward, det är det minsta man kan säga. Fy fan, när jag tog ultraljudet, jag trodde ju bara kvinnor gjorde det när de skulle föda barn. Men nu jävlar skulle de kolla mig. Och jag drog det här klassiska skämtet, blir det en pojk? Hon skrattar inte. Jag kan svära att hon har hört minst 10 tjockisar köra det jävla skämtet. Och jag bara min awkward-resa fortsatte liksom. Jag kom till ett annat sjukhus, jag gick fram till receptionen. Och de sa det, du ska ha ett EKG runt magen då. För vi ska liksom känna av hur du har en hel dag. Jättemärklig grej med mig i alla fall. Och så jag gick fram till receptionen. Hallå, jag ska ha GPS runt magen. Fy fan vad, hon bara skrattade så här. Så fet är du inte så. Tänker jag ha en jävla GPS runt magen som talar, alltså man måste ha det, som talar om när man ska svänga lite. Det var faktiskt där jag hörde läkaren för första gången säga, ja nu har vi kommit fram till 4 jävla sjukhus, 4 sjukhus innan en läkare sa där, Filip du är lite fet. Jävla pekosamhälle, det är det, det kostar oss pengar det här jävla pekosamhället. För ingen vågar tala om på en tjockis att den är tjock. Jag försöker klä mig snyggt i alla fall. Han skrattar mig att jag försöker. Jag var på Dressman och köpte en XL t-shirt där som står, det står, jag måste börja läsa vad det står innan jag köper den här. New York Baseball
Athletic Department. Varför säljer man Athletic Department t-shirt i XL på Dressman? Jag känner så här, jag har omedvetet joinat ett jävla korpenlag nu av Dressman-gubbar. Och vi har ett möte någon gång i november, jag vet inte. Nej, jag kan inte. Men jag fick faktiskt, jag fick fan mig ligga nyligen. Ja. Men det är så här, 6 månader sen. Inte det normalt. Och det var här i Skåne. Roligt nog. Jag har svårt i Göteborg. Fy fan vad jag har svårt i Göteborg. Göteborg brudar är fan de svåraste. Där ska man tindra åt helvete. Först går man igenom och tindra. Man swipar hela jävla Eriksberg. Sen swipar man Majorna och sen Partille. Nej, inte Partille. Och sen kanske man får en träff. Man kanske får en träff. Och hon kanske hör av sig. Och så snackar man i halvår. Och hoppas på att hon inte hittar något bättre. Och sen kanske man får en dejt och då ska det fikas. Man dricker inte öl som vi gör här nere, eller hur? Utan då ska det drickas kaffe så man blir bara ännu mer jävla nervös och förbannad. Nu brusar jag upp mig här, hjärtklappning. Lugna ner. Men det, och sen när man haft den dejten, ja, då ska man vänta ett halvår till. Det är det jag har lärt mig, man ska vänta ett halvår. Och sen skriver man någonting i stil med, alltså man smsar och skriver, hej, det var jag, Filip jag med. Och jag undrar om du möjligtvis skulle kunna tänka dig att fundera över ifall du vill överväga och ses igen. Vi kan lyssna på Håkan Hellström. Diskutera Sibana Imam senaste filmen. Vilken impact den har på samhället. Vi kan ha samtycke sex. Jag behöver inte vara med. Jag kan titta på alltså. Han är i Skåne helt tvärtom. Det är fan med andra bullar han är. Alltså det spelar ingen roll vilket kön man är. Om man går bara fram till ett drag och bara, hallå du, är det så att din farsa är tjuv? För jag vill att du öppnar rövahullet och visar mig var puttarna bor. Nej, det gör vi kanske. Det är lite överdrivet. Fan, skrämmande där. Puttarna bor är jätteäckligt ju. Fy fan, jag har stulit det från en porrfilm faktiskt. Det är jättevidligt från en kvinna som sa det i en sån film. Fy fan, det låter som en jävla barnbok, eller hur? Stor Plutt skulle gå ut och bara, då kom Lille Plutt. Jag tänker jag kan sno det, för jag tror inte hon kommer resa sig upp i publiken. Det var jag, det var min grej. Ja, då var det val också. Va? Spännande va? Fuck, det är ingen som gillar politik och jag förstår varför vi ska hålla oss utanför det egentligen. Men jag vill ändå, vad har ni valt? Jag har inte valt något än. Jag är någonstans mellan Vänsterpartiet och Nordiska motståndsrörelsen. Det fina dräkter ni har där, men... Men jag hittade ett jävligt intressant parti nu när jag spanade ju som fan. Jag måste läsa det för. De hade en jävligt intressant motto som de hade skrivit ner. De heter Finalpartiet, känner ni till? Nej, ingen? Nej, det är ganska vansinniga grejer faktiskt. Deras motto är Finalpartiet står för solidaritet, rättvisa och hederlighet. So far so fucking good, eh? Jag tror inte att någon skulle bara, nej, det där sysslar inte vi med. Det är solidar, nej, usch. Vad fan var det mer? Ja, vi anser även att när vi blir pensionärer, för det här drivs av pensionärer, så deras brinnande fråga är just om pensionärer. Så vi anser att även när vi blir pensionärer har vi rätt att bestämma själva. Ja, nobody's gonna fuck with that, tänker jag liksom. Sen kommer det lite, här kommer den lilla twisten då. Vi vill att alla ska kunna gå till apoteket och kunna köpa ett finalpiller när de känner för att avsluta sitt liv. Wow! Jag tänker inte kritisera det här. Jag är faktiskt för dödshjälp. Jag tycker det. När jag själv ligger där, fy fan vad jag kommer lukta. Jag vill ju inte skämma ut mig själv längre där. Och det är intressant det där. Men jag tycker det är lite lätt med ett litet piller på apoteket. Många av oss har inte blivit full en kväll och kommit hem McDonalds och undrar varför jag åt jag det där. Det kan ju inte... Nej, jag vet inte. Jag vet inte fan liksom.
Apropå begravningar, jag var på en nyligen faktiskt. Jag är ledsen, jag drar ner lite grann nu. Men jag tror inte, för jag känner inte personen. Jag älskar smörgåstårtan så jävla mycket. Men jag bidrar till eventet också. Fan vad jag kan gråta, jag är duktig på att gråta liksom. Så att det blir lite stämning i det. Speciellt om det visar sig att de jävlarna bara köpt en jävla vetelängd. Fan, kör på vetelängd. Det borde vara dödsstraff på vetelängd till begravningar. Då får vi ny chans till ny begravning, tänker jag. Så kan man käka det? Nej, jag vet fan. Undrar vad jag ska göra när jag blir gammal. Jag tror jag kommer sitta med jävla VR igen, faktiskt. Hur många har provat virtual reality? Applådera. Har någon sån? Ja, men det är många. Visst är det immersive. Jag köpte ett par sådana här, men bara för mobilen då. Men bara det är jävligt häftigt, fan mig. Och jag har provat på, jag ser det på dig. Du väntade på det. Ja, men porren, Filip. Berätta om porren. Ja, den är fucked up. Alltså, den är så jävla immersive. Jag tittade ju på en film. Jag testade bara en och sen la jag det för mig. Jag lovar. Det var ju det klassiska pizzabudet. Och liksom man gick där med en pizza liksom. Det var så jävla, man var helt inne. Man bråkade med chefen och alltihopa. Man skulle göra pizzan, tog en jävla tid. Och sen blev man rejected av den jävla kvinnan. Det är så verkligt är det med VR. Man ringer på dörren bara, åh, calzone time! Nej, du vill inte. Inte du heller. Inte ens de digitala jävla brudarna. Känner man. Men jag var inne mer på politik, det där. Det finns ju rätt många, alltså i med internet så är det så jävla många riksdagskandidater som skriver tokiga grejer. Det jag gillade mest, det var faktiskt från, jag tänker inte nämna partiet, men det var en riksdagskandidat för ett mindre parti och hon skrev på Facebook, hej! Nu är det så här att jag har fått i uppdrag att arrangera en tjejresa till Auschwitz. The fuck? Alltså, tjejresa. Hur många har varit på en tjejmiddag? Applådera. Har du varit på en tjejmiddag? Ja, var det spännande? Var du taggad? Nej. Var du också i Auschwitz? Jag vet inte, men jag tycker det låter, redan där är kontrasten lite konstig, så här tjejresa till Auschwitz, vad fan ska de då, det Dr. Mengele night eller det, eller som Tina är ju ganska morbid, eller hur, ni hörde henne innan, hon sa det, tjejresa till Auschwitz, det har jag inte hört sedan Anne Franks dagbok. Hon är vidrig, skitsamma, vi lämnar Auschwitz och går direkt till tågresor, ja, jag åkte tåg, jag skulle inte lagt det skämtet direkt. Okej, skitsamma. När jag satt på tåget ner här i alla fall så tänkte jag på det. Ni vet den här rösten som säger, nästa station, Auschwitz. Nästa station, Varberg. Ni vet den tjejen. Jag började fundera lite mycket som jag gör. Och jag tänkte så, tänk om det är något fel på det. Tänk om hon pratar så till vardags. Tänk om hon upprepar det sista i varje mening hela jävla tiden. Bara, jag ska bara ut och handla cigaretter. Fan vad jobbigt det måste vara, tänker jag. Jag börjar tycka synd om henne. Folk blir lite irriterade sådär. Marlo light tack. Jag hörde dig för första gången. Det behöver inte vara otrevligt. Men det finns en snubbe i Västtrafik också som har samma grej. Bara, Västtrafik gång, Trollhättan. Så jag tänker att de kanske flyttar ihop och har lite mysigt sådär kanske. Bråkar ibland gör de liksom. Du skulle plocka ut disken som det tar 3 timmar på det här jävla. Men de har inget val egentligen. De måste gifta sig. Och det är ett jävla fan. Det tar en vecka det här bröllopet. För det här går generna i hela släkten. Så när de håller tal så bara, Jaha du Janne. Och så sitter lokföraren i bjuden bara, ja nu är vi 3 minuter försenade. Jesus. Kanske skaffat litet barn och död på honom till John, tänker jag. Jag vet inte varför, men det är fint namn. Jag tänker så, ja, de skulle välja John. Och prästen bara, okej, John, då kör vi det. Så det blir John. Det är ett jävla helvete, för nu är det 4 John, eller hur? Alltså, för när prästen är på dem till John och de ska ropa in honom för mat, bara, John! Vi ska äta! Ja, nu är han 3 minuter senare, för nu är hon ihop med lokföraren, tänker jag. Nej, förlåt, jag bara svävar iväg. Jag har ingen punchline på det. Jag kan bara hålla på.
Sommaren är över, är ni ledsna eller? Nej, det är fan skönt. Fan vad den var jävlig i år. Det var varmt. Men det är gött ändå, eller hur? Jag längtar lite grann redan till nästa dag. Alltså, fan, men det är gött. Har ni haft det bra? Har du haft det bra? Ja, har du? Ja. Fan, jag vet inte. Grill i parken. Knull i busken. Cannabis. Ja. Så jävla mycket cannabis va? Man redan innan juli månad bara sitter inomhus och tittar ut genom persiennerna. Får man hundra på att nattvandrarna har span på en. Jag tog en pianokurs för 4 000 för jag vill bräcka de jävlarna i parken som spelar Wonderwall. 4 000, sen kom jag ju på, hur fan ska jag få ut en flygel till Slottsskogen? Det har varit så jävla häftigt och alla står där, bara, I said I'm maybe, I said I'm maybe. Alltså bara en rad och sen sitter jag där och bara, Kalle Johansson, Kalle Johansson, Kalle Johansson. 4 000 kronor hos Kalle Johansson, det har ni aldrig hört för, fy satan vad bra grejer. Jag hade en jävligt speciell, fan alltså jag vet inte, det är svårt att vara singel kille, fast jobb och ska välja en semester, man måste göra det tidigt och sen så vet man inte vad vännerna gör för att de har ett liv och drar iväg på semester, så det kan hända att jag liksom lika bra sitter där hemma och tittar på Tour de France i 2 veckor. Fan vad tråkigt, Eurosport, va? Det är ju bara därför de är kvar, det är sådana idioter som jag som inte har något att göra, så vi bara tittar på Tour de France och lyssnar på dag ut och dag in. Here we have Anderson taking an early turn today, bit cheeky isn't it? Reality show kollar jag också på, men de visar inte det på sommaren, så jag brukar få abstinens när jag är på jobbet sådär, för jag älskar reality show. Så när de inte visar det längre, då börjar jag bli helt stissig på arbetet. Börjar tävla med kollegor utan att de fattar vad som händer. Så jag springer, så här, löpspringer före dem till skrivaren och trillar, för jag är tjock va? Och snacka sådär, Agneta du måste lämna dina barn, jag ser hur de påverkar dig. Och sen är det jävla massa Netflix. Så jävla mycket. Har ni någon gång sett Netflix så mycket att de inte vet vad de ska rekommendera där längre? Ja, jag har varit med om det. Jag fick den här otroliga handen. Eftersom du tittar på Nyckeln till frihet, Rädda Willy 3. Bara, what the fuck? Rädda Willy 3, vad fan. Så jag hatar späckhuggar, jag kan ta dem. De förstör varenda jävla naturfilm man försöker titta på. För er som inte känner till Rädda Willy, det är alltså en film om en späckhuggar i fångenskap spelad av en späckhuggar i fångenskap. Jättesorglig historia alltihopa, de släppte honom lös sen han dog efter 2 veckor. Men jag tycker bara, fuck it, de är ju rövhål, alla späckhuggar, har ni tänkt på det? De förstör alla naturdokumentärer jämt. Det är alltid, jag kan ta ett exempel, man kan titta på någon sån här, om pingviner, så får man följa en pingvinunge under en timme. Först halvtimmen så är det så här, men går runt och vaggar runt så hör man en mysig brittisk röst bara, here we see the young penguin taking its first step, och man bara, vad heter det? Here we see the young penguin being nursed by his mother, bara, fy fan vad gulligt. Och sen efter 45 minuter så ska den hoppa i vattnet. Here we see the young penguin taking its first step into the big blue ocean. Och då kommer de här jävla havsnazisterna från ingen jävla stans dyker de upp och slänger över pingvinen så att, och bara hugger den så blodet stänker i 4K. För nu har de en ny kamera på BBC va? Så det bara boom, man ser så här. Jag sitter här i VR-glar, jag bara sluta, vad fan vill du göra med det här, Pippi? Kommer man en kåt och bara, fy fan. Men hur går vi mot vintern? Och det är ju bara face the facts. Jag kommer ha influensa 9 gånger som vanligt. Fy fan. Jag vet inte om jag äter för lite apelsin eller bara AIDS. Jag har ingen aning. Jag har inte att reda på det, åker jag inte. Förra vintern var helt sjuk, jag blev proffs på influensan. Har ni någon gång legat i en soffa där? Hur länge ska jag ligga här och lukta svett och lite kiss innan det är dags att dra till vårdcentralen? Det kan jag tala om för er, det är när man börjar hänga med i handlingen av hem till gården.
Den här jävla serien tar ju aldrig slut, eller hur? 7474 jävla avsnitt har de gjort, visste ni det? Då jag hörde de skulle göra en DVD-box av skiten, men det fanns inte tillräckligt med regnskog att få igen hela liksom. Det är alltid de tråkigaste jävla handlingarna i den här skiten, eller? Det är alltid samma skit hem till gården, bara I heard Mary was going to the post office for a package. Oh really, did you say what it was? Nah, she wouldn't tell. I den nästa episoden av Emily, I heard about the package. Men vad fan! Stäng av! Det är då man önskar ryssjärven kunde invadera Sverige på riktigt. Har ni sett rysk TV någon gång? De ger varandra på käften på bingolotto där. Det är så jävla kött. Det är action där. Tänk om ryssarna hade invaderat Sverige och gjort vår TV lite bättre. Tänk att tweaka det lite grann så här. Fångarna på fortet där de släpper ut tigrarna direkt! Direkt släpper de ut! Ni vet båten de åker över. Det är en tiger i den båten också. Och sen när de kommer fram så ligger det lite del av Pussy Riot som blåser runt. Hela Sverige bakar. Men se fyra sprängde! Let's dance blir let's trance! Paradise Hotel blir Paradise Hostel. Fy fan. Vi gör ingen bra TV och vi gör inga bra filmer. Jag stör mig på det. Varför kan vi inte ta inspiration? Bara låna lite grann från USA. De har ju allt möjligt skit där borta. Det är alla jävla superhjältar. Batman, Superman, Wonder Woman. Vad fan har vi här? Hagamannen, Larsomannen, Kristi brud. Men de gillar ju svenska skådisar. Det gör de fan med mig. Alltså jag tror det är, jag läste någonstans att de gillar dialekten. Det är därför. Så de gjorde till exempel om den här Robocop, då hade de Joel Kinnaman i den remaken. Och jag tänkte på det, vad fan valde de en jävla töntig lattestekare att spela USAs hårdaste plåtburk liksom? Varför? Vad kunde de inte ha valt en svensk, riktigt svensk hård snutjävel i sådana fall? Typ som, jag vet inte, Leif G.W. Persson? Tycker Leif G.W. Persson som fucking Robocop bara... Skulle kunna tro att det pågick ett brott här. Och så har han sådana tuffa grejer som en jävla, jag vet inte, en kaffetermos i benet. Och sen löser all dagliga brott. Bara, nu har jag ju ställt varningstriangeln alldeles för nära bilen. Jävlar, nu börjar det bli varmt här inne, mina damer och herrar. Mitt namn är Filip Jelmer och ni har sett Headshot. Tack så hemskt mycket.